Hej och välkommen till Åsas matte. Idag ska vi prata om tid och klocka. Här har vi en analog klocka. Nu är klockan 12. Och nu är klockan 9. Och egentligen räcker det med att titta på bara den här timvisaren. Det är den som är lite kortare och ofta tjockare. Så vad ska man med minutvisan till då? Jo, det är om hon är lite mindre än 9, då vill man veta hur mycket. Ja, hon kanske är 10 minuter i 9. Eller om hon har blivit lite mer, hur mycket mer? Ja, då kan man titta på minutvisan, hon är 10 minuter över 9. Och här har hon blivit lite till, 15 minuter över 9, fast vi säger kvart över 9. Och så 20 minuter, då rör sig timvisan lite också. Och om den står precis mitt emellan, då kallar vi det för halv 10. Fast i England säger man halv över 9, half past 9. Och sen så börjar det närma sig lite här. Vi går dit. Nu är det närmare 10 än 9. Nu är det 20 minuter i 10. Och istället för 15 i 10 så säger vi kvart i 10. Och nu är hon 10 i 10. Nu är vi nästan framme. 5 i 10. Och nu har hon blivit prick 10. Då står minutvisan rakt på 12. Sen finns det några svåra. Och det är de här. Här. Så säger man inte 25 över 10, utan man säger att hon är 5 minuter i halv 11. För här blir hon ju halv 11. Det är 5 minuter kvar. Och lika så här skulle man kunna tänka sig att man skulle säga 25 i 11, men det säger vi inte. Vi säger att hon är 5 minuter över halv 11. Det här är analog tid. Sen finns det något som heter digital tid också. Och då brukar man skriva med siffror. Och nu ska vi skriva två siffror för timmarna och två för minuterna. Och då börjar vi titta hur många timmar har gått. Ja, timvisan har passerat 10, men inte 11. Så då blir hon 10. Och hur många minuter? Ja, den har gått 35 minuter. Och det här är förmiddagstiden. Den är före middag. Middag är 12 mitt på dagen. Men om det skulle vara eftermiddag, då är det ju faktiskt sent på kvällen här. 10:55 på kvällen. Då säger man inte 10 längre, utan då blir det, räknar man på här, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Så det här är samma tid. När man säger 10:55. Men om vi tittar på en digital klocka så ser det ut så här på förmiddagen och så här på kvällen. Vi kan ta ett exempel till. Vi tar här. Vi säger 10:55. Men om det är mitt i natten. Om du skulle vakna mitt i natten, då skulle du stå på din väckarklocka 00 och så 5 minuter då. Så två siffror så blir det 05. Och om det är vid lunchtid, då är det eftermiddag. Då står det på en digital klocka 12:05. Och då ser du att det är alltid 12 timmar emellan här. Förmiddag och eftermiddag. Så nu ska du försöka lära dig både analoga tiden, hur man säger på en sån här klocka, och digitala tiden, hur man skriver. Lycka till!